Vad står det? Du sänder live. Woho! Är vi igång? Ja. Hej på er! Men gud. Syns vi? Hörs vi? Är det någon som hör något? Har vi ljud? Det kommer inte. Men det kan ju vara en mick. Har vi ljud? Nej. Det verkar inte som Det verkar inte som vi har ljud. Ja. Ja. De har ju skrivit ja. Ja, bra. Bra. Hörs vi bra? Laggar det? Nej. Ja, hej. Bra. Jaha, vad kul. Första gången i världshistorien vi kör live. Lite spänt faktiskt. Mm. Men vad många ni är som har loggat in här. Oj, Blomfält, Johan, Blomman, Lars-Olof. Jag känner igen många av er. Andreas Persson. Pierre har vi. Elias. Vad kul. Men vi tänkte göra så här idag. Att vi kommer gå igenom dels alla Brynäs rykten som är. Såklart kommer vi gå igenom den här nya målvakten. Som vi fick idag. Och så kommer vi gå igenom nyförvärven. Och sen såklart har ni frågor, funderingar, så bara skriva så vi försöka svara på det vi kan under resans gång. När vi börjar med en annan grej. Den här kepsen, ni som följer med har säkert sett den här någon gång. Den börjar bli jäkligt skitig, har jag hört. Nelly har sagt det. Vi var på en restaurang igår och då fick jag fan för den här. Den var äcklig den här kepsen. Så jag åkte ju och fixade en ny idag. Den här. Men den är inte, den var ganska cool tycker jag själv. Men den sitter inte så bra. Eller vad säger ni? Jag tycker inte. Det känns inte. Nej, så jag får ha den här. Det var kepsarna. Vad säger vi? Ja, hej på er alla. Det är ingen jag missar. Jo, det är många. På med Brynäs-kepsen. Du fick en i julas. Ja, just det. Jag fick en av dig. Ja. Den är bort. Ja, men bara fråga. Ser ni bra och hörs det bra? Innan vi drar igång på allvar. De skrev ju ja. Ja, de har skrivit ja. Ni har skrivit ja. På med Brynäs-kepan. Vi ser bra. Ja. Väldigt bra. Jättebra. Ja, men då kör vi igång då. Och då det var ju lämpligt att vi la det här på en fredag då. För det kunde ju bli som värvningsfredag. Och det blev det ju nu också. Och det är inte Bäckström då. Vi körde ju klockan 19 då för att om det skulle vara där. Men det vart inte så. Men då är det, nu får vi ursäkta uttalet här. Colin Delia. Delia. Ja, något sånt. Ja. Brynäs guld, självklart. Men han har ju då spelat i NHL i ganska många klubbar. Var det 4? Tror jag. Jag vet inte. 4 eller 5 klubbar. Jag tror han har gjort runt 140 matcher i NHL. Så han har inte varit någon stabil så att han har varit i någon NHL-klubb länge. Nej. Men hyfsade stats och vi får väl hoppas att Alsen har koll på den här killen. Jag såg någonting, jag vet inte vad som skrev det nu, att det kunde bli en SHLs bästa målvakt. Så det ser lovande ut. Och han är 31 år, bra ålder. Och det är väl tanken då att han ska bli första målvakt, får man väl tro då. Vad är det? Det är så ovant, okej. Det är ovant att köra live. Redan nu går det ut att han är SHLs bästa. Ja, just det. Jag bor i Skutskär. Torsdag åker till min mamma, Elias. Ja, det är bra. Då vet vi. Ja, nej, men det är han, målvakten där. Och vi kan inte säga så mycket. Men jag var inne och kollade lite på YouTube. Han har gjort några svettiga räddningar. Men det kan ju vara tillfällighet. Men vi får hoppas på att Alsen vet vad han gör här. Och det blir bra. Eller? Ja, men jag tror att Alsen, han brukar ha koll. Alsen har koll. Han brukar ha koll. Ja. Och sen går vi ut med att det är SHLs bästa nu. Nu kommer Max också. Hej Max. Max, du är väldigt duktig på att skriva hej överallt. Bra jobbat. Ja, nej men det är den målvakten. Men det här är ju liksom, det är ju en målvakt. Och vi måste ju in en till här. Och om vi då hoppar till din stora favorit. Jag menar, Klara. Så vet vi ju inte vad som händer. Nej, men jag tror att han kommer. Hej Oliver. Vi tror ju att han kommer. Men som sagt, vi vet ju inte. Men jag sa i något avsnitt här förra veckan att det är en liten chansning att ta in honom. Eller? Ja, det är. Vi har ju bara sett hur han har spelat i Allsvenskan. Ja, du tycker han är snygg. Men det räddar man inte puckarna. Men alltså, det är liksom...
Jag skulle säga så som man var i Färjestad. Man vet ju inte om man är så i Brynäs liksom. Nej, Det är han ju- kanske det är- är alltså, en grejen är- förtroendefråga där också. Liksom. Ja, alltså om Alsen nu tar in honom då är det en väldigt stor chansning. Vi har ju inte, alltså det är inte 100% att han kommer klara av det heller. Nej, Nej ja. det är en chansning och det är som många har sagt. Det är verkligen det. Och, så vi får väl se. Han tränar med Brynäs. Ja, jo, men det är sättet. Jag fick upp någonting på TikTok idag. Ja, det var väl före några med semester tror jag. Juli alla, men han har tränat med Brynäs. Så vi får väl se om det blir Klara eller om det blir någon annan. Men vi får lita på den här Delia, att det verkligen blir bra där. Så kanske han kan vara en bra backup till honom. Ja. Ja, det är Klara där. Om vi sen hoppar vidare då till Bäckström. Niklas Bäckström, vad säger vi här? Jag tillverkar fladdermusholkar. Ja, de har jag sett med Brynäs. Just det. Kan ni ha till torp? Ja, bra idé. På hösten spelar Brynäs, kan jag träffa er? Ja, det är klart. Självklart. Klart han kommer. Ja, men Bäckström då? Jo, jag har ju varit ute i 2 avsnitt och hållit på att härja om honom och fått en del skit för det och att jag sa det. Men nu har det dykt upp här i veckan att faktiskt att de har isen. B-hallen har isspolor, det brukar de tydligen inte ha. Nej, men inte under semester, alltså inte när spelarna går på semester. Nej. Så har de inte. Så att det är ju ett tecken på att verkligen Bäckis är på gång. Sen om man får ihop det och den här höftoperationen och allting håller, det vet vi ju inte. Det får vi ju se liksom. Det är ju en... Ja, det kan ju ingen veta. Men jag har ju hävdat i de här 2 avsnitten. Vad är det? Fladdermusholkar. Ja, just det. Ja, det är bra. Vi ska köpa en sån, jag lovar. Men... Jo, nej men jag tror Bäckis kommer. Jag tror han kommer. Sen om han börjar, som jag har sagt förut, om det kommer hända imorgon eller om ett halvår, det får vi se. Vad säger du om det? Ja, men det är väl... Alltså, det är väl en dröm för alla att han kommer till Brynäs. Ja. Men sen vet man ju inte om det blir den här säsongen eller nästa säsong. Det kan ju vara så att han kanske känner att han inte kan spela den här säsongen. Att han behöver vila en säsong och så kanske han kör nästa säsong. Man har ju ingen aning liksom. Nej, men jag tror det är i år. Men sen om det kanske blir till jul eller senare, det får vi se. Ja. Många har ju sagt att han kommer bli presenterad på svarta mot vita där på matchen. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Men jag lovar er, han kommer spela Brynäs, det har jag sagt. Nu är jag ute igen. Men nu har du lovat en väldigt gång. Du kommer få så mycket skit om han inte kommer till Brynäs. Ja, jag har redan fått skit. Ja. Jag fick några Klara älskar Brynäs. Ja, det är bra. Hej Stefan, kan inte jag känner igen. Ja, 4 gånger gilt. Ja, just det. Att jag säger att Bäckström kommer. Tredje. Ja, Bäckström kommer. Ja, men vi hoppar vidare då med rykten. Och då har vi ju det här med Kalle Järnkrok. Det har jag också varit inne och snurrat så många gånger. Klara kommer bli jättebra i byn, så vi hoppas det. Järnkrok, det sa jag förra veckan att jag tror att Järn kommer spela i byn, men jag tror inte han kommer göra det först nästa säsong. Jag tror han spelar i Toronto en sån till. Ja, även fast han kanske inte riktigt ville där enligt vissa. Men... Ja, Järnkrok kommer nästa år. Jag hade nu sett 100 mycket timmar. Det är ju skitbra, Oliver. Det är helt grymt. Ja, nej, nu får hoppa in i rutan, det försvinner. Ja, nu hamnar vi på fladdermusholkar. Ja, men det är bra. Var var vi? Jo, vi var på Järnkrok. Men jag tror att han kommer spela nästa säsong. Och det tror ju du också. Ja. Vad står det? Träna på egen rink och testa, han håller i Göran signerar. Ja, det låter väldigt rimligt det där, Lars-Olof. Men det är det jag säger, att han kommer spela en säsong till i Toronto, tror jag. Ja. Och sen så efter det så kommer inte han vilja spela med i Toronto. Och välja att åka hem. Så Bäckström i år, någon gång under säsongen, och Järnkrok då nästa säsong förhoppningsvis. Ja. Ja, vi hoppar vidare. Och då kommer jag in på det här med Källgren. Hur kommer det stava? Ja, det är ingen som ser det. Jag har en fusklapp här. Källgren var ju helt plötsligt... Först skulle han opereras. Sen skulle han inte opereras. Vad säger de? Kommer Jos växla upp? Ja, Jos kommer växla upp, det tror jag också. Jag tror att han behövde en liten... Vem vill spela i Toronto egentligen, Nelly? Exakt. Du håller ju på Toronto. Ja, nej, men man tappar tråden här. Men Erik Källgren, först skulle han opereras. Sen var han och tränade och inga problem. Sen skulle han opereras igen och nu har han tydligen opererats. Men enligt rykten så är det inte operation det handlar om. Utan det är någonting annat.
vad det kan vara, psykisk ohälsa eller någonting sånt. Nu tycker jag att du kan vänta lite här. Ja, nu får jag vänta. Så här var det att de hade ju först gått ut med på Aftonbladet och överallt att han ska opereras. Sen hade han ju själv gått ut och sagt att han inte ska opereras. Och sen så hade det ju skrivit på Aftonbladet igen att det inte var så. Men sen så hade ju Brynäs då lagt ut att han har opererats. Och jag följer hans fru på TikTok och där så har hon har ju gjort så här, vad heter det? Hon testar att vlogga typ så här varje dag i en månad. Och i en video då så säger hon att hennes man har opererats. Och går på kryckor. Och ja, men då borde det ju då vara är det så. en operation. Tror jag. Det kanske är så då. Men det finns ju någonting annat också där. För det hände ju någonting med Källgren under säsongen. Det kan vi ju konstatera. Han var jättebra i början och sen var han inte det av någon anledning. Så att någonting är fuffens där. Vad händer? Kan inte lotta ut en fladdermus? Jo, det är ju jättebra att lotta ut en fladdermusholk. Det kan vi göra. Ja, och Elias, du kan träffa oss. Vi kan träffas. Absolut. Inte idag dock. Nej. Och gjorde reklam för Coca-Cola. Bra, kanske var sponsring. Exakt. Ja, det är Källgren. Behöver vi säga något mer om honom, eller? Vi får se. Ingen vet. Nej, han ska bli borta i lite ett halvår kanske. Jag vann en mössa av er, Ville. Oliver vann en mössa och vill ge tillbaka med en holk. En fladdermusholk hoppas vi. Eller en annan holk. Ja, Källgren, stora frågetecken. Vi vet inte. Nu har vi i alla fall Colin till att börja med. Sen har det dykt upp en sak till i veckan och det är ju den här Jakub Vrana. En riktig toppspelare. Och vi har pratat idag, en av er här som sitter och tittar, om att det skulle hänga på Brynäs och Prag eller Linköping var han ska komma. Jag vet inte, det här är förmodligen en jättedyr spelare. Alltså riktigt dyr och han är väl från Prag då, eftersom det var det som var grejen. Så det här är bara spekulationer och riktigt. Sen hörde jag att det kommer bli Prag och inte Linköping och Brynäs. Men jag tror inte Linköping har den ekonomin. Nej, det har de ju inte, Nej. absolut. Så är det någonting, då är det väl Brynäs eller Prag. Men vi får väl tro det. Alltså, han har ju också spelat i Washington, så det är liksom så här, det kan ju bli halva Washington. Real Washington liksom. Vi får se, men man vet ju inte. Det är ju rykten. Men jag har ju sett honom spela i NHL. Det är ju fantastiskt. Han kommer inte höra det. Ja, nej. Ja, just det. Då. Han kommer inte, nej. Puff, pass står det också, Mr. Sampler. Ja, är det rökpass? Ja, okej. Ja, det ökar på här med folk som tittar. Jättekul. Hur många är det som tittar? Det är många. 42. Det är bra. Det ökar hela tiden. Ja, men det var den Vrana. Bara rykte. Frågetecken. Men om vi hoppar in då på de spelarna som faktiskt har kommit till Brynäs, som är klara nu. Ja, vi har varit inne på målvakten Colin. Men om vi hoppar vidare till Robert Hägg. Jag såg Aftonbladet hade skrivit någonting. De satt inte alls bra på Brynäs backsida. Med tanke då på att Söderström och Diastå har försvunnit. Men jag säger att de här spelarna som kommer in, om man då börjar med Robert Hägg. Otroligt stabil spelare. Och var det inte över 300, nästan 400 NHL-matcher har han. Så det är ju ingen skitspelare, Robert Hägg. Sen är han klart mer defensiv än de här två som försvann. Men vart kommer han? Han kom från Las Vegas. Ja, jag vet inte, jag kommer inte ihåg var han var sist. Men han är väl, jag tror Robert Hägg är från... Ja, men han bodde väl i Uppsala, va? Jag tror han skulle bo i Uppsala. Jag tror han är därifrån. Så det tror jag tror Robert Hägg är en riktig klassvärvning. Kanske då inte har något så mycket offensiv, men en stor och stark back bakåt. Så det behövs ju, absolut. Så det tror vi väl är en bra grej. Vad säger Lars-Olof? Snart är vi flera tusen Brynäs och någon fladdermöss. Ja, det är mycket fladdermöss. Det var temat. Ja. Hägg är från... Ja, just det. Hägg är från Österås. Det vill säga Uppsala. Ja, men då var jag rätt ute där. Ja, det är Hägg. Klassvärvning säger jag. Sen om vi hoppar vidare då till Michael Kempny. Nu snackar vi klassvärvning säger jag. Nu har inte jag sett honom live eller något sånt, men jag har varit inne och tittat på YouTube mycket. Och en riktigt bra back. Defensiv superstark, men även offensiv. Så det här är ju en... nästan till otroligt att Brynäs fick tag i honom. Men återigen spinner det runt med den här Washington-grejen. Liksom. Det är så många som har varit i Washington. Och återigen slår man tillbaka där då på Bäckström.
grejen inte. Ja, det är en klassvärvning. Så det ska bli väldigt roligt att få se honom spela. Ja. Det tycker jag. Nu är det någon som tar bort. Vad står det där? Han är bra, ja. Ja, det är han. Sen har vi Mattias Norlinder. Han kommer från Modo. Han har vi sett mycket förra året. Live också. I Modo då. Spelskicklig. Tvåvägsback säger man ju. Jag tror att han är jättebra. Och är han 25 år, va? Nej, han är yngre. Alltså, jag tror att han... Nej, jag tror att han är 25. Det är han. Ja, jag tror det. Norlinder är inte han 25 år, jag tror det. Jo, då jag blandar ihop dem. Ja. Så det är ju ett bra nyförvärv. Sen har han med att spela ner Modo i Allsvenskan. Han kanske har dåliga sådana referenser. Men jag tror att han blir bra i Brynäs. Så det är klassvärvning där också. Ja, sen har vi den här Lukas Pettersson. Det är han som är... Ja, det är han. Han är 19 år och nu vart han väl draftad av Anaheim. Han var till och med värvad av Anaheim. Och lån. Han kommer vara på lån i år i Brynäs då. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Han har ju inte gjort några avtryck i Modo vad jag har sett. Men det är väl att det är en riktigt bra talang. 20. Vad står det? Faktacheck. Ja, han är 25. Ja, just det, stämmer. Bra att du var med där med knock 10. Så vi får väl se. Det kanske vi inte kan förvänta oss så mycket. Men det är ändå häftigt att Anaheim vill ha honom. Så han har ju någonting. Något bra. Ja. Ja, 25 by Per står det där. By Per. Ja, det är bra. Ja, vi hoppar vidare då på listan. Och då har vi ju... Nu kommer Dax in. Dax! Hej Dax! Dax lokalkändis här. Med gamla lumpa-kompis. Kul. Kolla Messenger. Ja, nu ska vi se. Vad händer där? Jag vågar knappt hålla på med telefon. Stör. Puff pass. Det är mitt nickname. Så vet du, kolla. Bra, Pelle. Min polare Pelle. Nu. Det är han som är Mr. Soundplayer. Ja, men vad kul. Ja, det är mycket här. Man får höra mycket saker. Ja, men nästa då. Ja, just det. Då hoppar vi in. Det är mycket som händer här. Axel Jonsson Fjällby. Ja, djurgårdare som har spelat i NHL och kommer till Brynäs. Det talar vi lite om Brynäs. Vad folk tycker om Brynäs idag. Han skulle ju ha varit i Djurgården klart. Men där är också en grej att jag tror inte att Djurgården har den ekonomin. De har precis, alltså jag tror Brynäs har betalat en jävla massa pengar för Fjällby. Och jag tror inte Djurgården har den. Nej, den ekonomin. Ekonomin så de har råd med honom. Nej, det är väl så. Så därför tror jag att han valde just Brynäs. Det är väl så. Sen Djurgården var ju igår någon från Washington. Men jag tycker inte de har värvat. De har värvat många från NHL, men jag tycker inte de har värvat liksom spelare som sticker ut så mycket. Tycker jag inte. Nej, men Fjällby i alla fall, där man har sett av honom och även när han var i Sverige för det är en riktigt bra, jag säger klassspelare igen. Så att ja, det tror jag blir jättebra. Man tänker lite han det är väl Bugården. Bra Dags. Ja, men det är en klassvärvning och det kommer gå undan. Trycka sig igenom backarna där, kanske i Färjestad. Ja, men det är väl de. Har vi missat någon? Har vi missat någonting eller? Har vi fått med alla? Är det någon som saknar något nyförvärv? Jag tror vi har fått med alla. Ja, sen får vi hoppa vidare då. Och det är ju den stora frågan, hur kommer det gå för Brynäs? Som det ser ut idag. Det vi vet idag, då är ju inte Bäckström med till exempel de här grejerna. Men de här förutsättningarna, hur kommer det gå för Brynäs? Vad tror ni? Ni får skriva, tippa i tabellen och hur kommer det gå. Vad står det? Pierre, jag kommer att höras på rinken. Ja, okej. Skriker högt. Ja. 7. 7 säger Dags. Okej. Ja, är det någon annan som har andra idéer? Men ja, eller vad säger du då med en liten sån här summering? Vad tror du kommer hända om du tar då tabellen och hur kommer det gå nästa år? Alltså jag tror inte många hade så stora, eller det är så. Ingen hade så stora förväntningar på Brynäs förra säsongen. Eftersom att de var då nykomlingar
de flesta nykomlingar liksom hamnar inte så högt i tabellen och det är väldigt svårt för de flesta nykomlingar att liksom möta som Färjestad och alla de här lagen. Jag tror att det kommer mer press på Brynäs den här säsongen. Jag tror att nu kommer alla liksom ha sett hur Brynäs spelar. Att nu har fått in väldigt stora spelare. Så jag tror att vi kommer inte hamna på en etta. Men topp 3 i alla fall. Det kommer vara mer press. Ni kan vara lugna. Ja, det är bra Lars-Olof. Ja. Men topp 3, jag tror på SM-guld. Du tror det kom. Jag tror på SM-guld. Efter 20 minuter kom det. Det är alla väntar på. Men man kan inte vara lugn. Nej, man kan inte vara lugn. Det kan inte vara lugn, nej. Men det är många som skriver kommer Bäckis blir det guld. En stor skrek under finalen. Det blir Ja, just det. Grejen är, jag tycker... Oliver, jag håller med dig där. Ja, jag tycker väl att stämningen är redan helt okej. Det är väl liksom... Sverige kommer nog saknas. Ja, just det. Sverige har vi ju inte pratat om. Nej. Han fick ju också kontrakt. Detroit, va? Men Blomman, ska han dit? Alltså? Eller, det är klart att han ska spela i Detroit till och med. Frågetecken till Blomman där. Johan Blomfett. Ja, men då har ju du sagt då. Då vet vi. Topp 3 och SM-guld då. Om Bäckis kommer eller inte. Liksom. Vad står det där? OHL. Jaha, just det. Ja. 1 och SM-guld. Ja, bra Magnus Lindqvist. 1 och SM-guld. Ja, jag är inne på det där också. Så här, Brynäs kommer vara mera... 2 backar till ska in, Pierre. Brynäs kommer vara jagade i år på ett helt annat sätt. Och det kan ju sporra Brynäs, men det kan också bli en belastning, tror jag. Att liksom den här bortamatchen mot Leksand eller mot något sämre av Malmö, jag vet inte. Det kommer vara tuffare. Den vet liksom att Brynäs är bra och folk kommer kanske spela på ett annat sätt defensivt mot Brynäs. Och sen då om man säger att Bäckis och de här kommer in så kommer det vara... Då kommer det vara en annan sak, men vi kommer bli jagade på ett annat sätt. Vad säger Blomman? Ja, just det. Juniorligan har tagit över rättigheterna och de vill att han ska spela college hockey. Ja, då kanske Svedcheck gör så då. Det blir för mätt efter förra säsongen. Ja, Dags säger att biffet mätta. Ja, vi får se. Nej, men jag tror att det blir helt annat. De kommer bli jagade. Och det blir viktigt i början. Och nu säger Mattias Lindström guld i CHL och 1 och SM-guld. Ja, det är drömmen. Så de kommer bli jagade, det kommer bli en tuffare säsong och viktigt starten är jätteviktig att liksom inte hamna i någon så här på stryk några matcher. De fick ju knappt stryk 2 matcher i rad under hela säsongen först där i slutet de här 4 då. Så att men de är ju bra. Sen vet man ju inte en sån här som Trevigno, tänker jag. Liksom hur bra kommer han bli i år? Nu har han fått ett år på alltså, storlek. Grejen är att i förra säsongen de här, inte experterna men de som jobbar på Hockey News är väl. Hockey News, ja. De sa ju att där hade ju Brynäs gjort en jättestor miss med honom. Och det är ju liksom, det är väl den missen. Alltså de hade ju sagt att han var en miss, att han inte skulle göra någonting. Han skulle få sitta på bänken. Ja, just det, ja. Men det blir så. De fick ju bara skit tillbaka liksom. Ja. Nej, men jag tror också, jag tror att Brynäs kommer vara där uppe. Topp 6 i alla fall. Kanske topp 3. Och sen så tror jag i slutspelet, men mycket hänger ju på vad som händer här nu. Skulle Bäckis komma in, skulle han kunna vara hel i ett slutspel och så vidare och så vidare. Det är klart att det förändrar saker och ting. Fjällby tror jag kommer vara en grym slutspelspelare. Där kände väl jag att vi saknade lite där mot Luleå, just den här tyngden. Vi kom ju inte in på mål och sen hade de jävligt bra mål. Men vi kom ju inte fram där. Där läste ju Luleå sönder det här. Men har vi lite mer tyngd, Kempny och Fjällby och de här, så jag tror att det kan bli bra. Så jag säger topp 6 och sen så är det SM-guld. Det säger jag alltid, så det springer. Det säger jag varje år. Det sa jag även när de åkte ut. Men trovärdigt. Jaha, nu har jag fått information här igen. Nu ska vi se. Det kommer mycket här på Messenger. Ja, just det. Imponerade USA juniorlaget vill ha Brynäs anfallaren. Ja. Så då är vi Kempny bättre än Dasto. Då är vi av.
Ja, Stefan, just där. Kempny är bättre än Dasto. Det kan nog vara så, ja. Det kan nog vara så att det är en bättre spelare. Men jag tror alla saknar Dasto. Jo, det är klart man kommer sakna Dasto. Ove kommer... Ja, Dax, du var inte med från början. Har ni en målvakt att tala om? Vi har ju gått igenom nyförvärvet som vi fick idag. Så det kan ju bli en av SHLs bästa målvakter, tror ju vi och många med oss. Så vi får se. Andersson lika bra som Söderström. Ja, Axel Andersson kan blomma ut. Han är... Jag tycker han stack ut mer i slutspelet än vad han gjorde i grundserien. Axel? Ja, men han är bra. Jag tror han kommer bli bra. Det är han. Och sen domarna var vi inne på, just det, Lars-Olof. Ja, där har vi diskuterat på YouTube, du och jag. Ja, man kan alltid skylla på domarna. Det hände ju några saker där under Luleå-matcherna. Ja. Men, man kan inte göra så mycket nu, men det är ju... De hade haft en jävla krismöte, alla domare med sig SHL. För att de hade fått så mycket hot. Men jag förstår dem, för det är inte bara Brynäs supportare som har klagat på dem. Liksom. Det är ju alla i hela SHL. Ja, de fick mycket skit domarna också. Så. Jag tycker inte det var rättvisa alls, faktiskt. Speciellt inte i slutspelet. Ja, just det. Nu skriver med Snock 10 här. Ja. Historiskt sett brukar dock transatlantiska målvakter ha svårt i SHL. Men han kan säkert vara bra. Och jag håller med där. Vi tänkte på den här Jamie Ram som kom, som skulle vara så jättebra för NHL. Det var ju pannkaka, det vet vi ju om. Jag tror jag såg första matchen mot Södertälje. Han släppte in 7 puckar eller någonting. Ja, det var hemskt. Jaha, nu är frågan om FBK-analys. Jag tror vi får ta den på något annat forum. Det är fel forum. Men vi kommer ju mötas minst 4 gånger i FBK i alla fall. Så det är roligt. Jag hoppas att det var blir 4 gånger också. Ja. Då har vi sagt där vad vi tror. Och sen lite andra saker nu. Vi håller ju på att prata här hur vi ska göra inför den här säsongen. Hur vi ska fortsätta det här. Vi har ju en liten idé. Vi vet inte om det kommer bli så, men vi har ju gått på alla matcher och filma och så här. Så där kvalitet tycker jag när man filmar mål. Så här, man når ju inte fram och man får inte riktigt närbilder på mål. Så vi får se om vi kommer fortsätta så. Sen tycker jag personligen att det är ganska jobbigt att sitta och filma hela matcherna. Man kan inte riktigt koppla av. Så vi har en liten idé att faktiskt bygga en studio uppe i Gävle. I lägenheten där. Och sen ta in gäster istället. Vi kommer gå på matcherna givetvis och analysera, men vi kommer inte kanske filma på det här sättet och gjort. Utan ta in då gäster, kända, kanske någon gång i veckan eller varannan vecka, kända gäster som har Brynäs-anknytning. Drömmen såklart att få in spelare, tränare och så. Men kanske sådana som har varit med i Brynäs förut och med anknytning. Fans också. Så det är tanken hur vi kommer jobba. Bra idé, Oliver. Tack. Någonting sånt. Så det är väl där vi tänker fortsätta. Som vi tror idag i alla fall. Som det känns idag. Rolf Lassgård, jag fick skriver dags. Ja, det vore ju bra att börja med Rolf Lassgård. Vilken grej. Jag är studiebekäst och fladdermöss. Lars-Olof, fladdermösholka. Ja, det får vi ha på väggen där. Jag sitter på hela väggen. Ja, nej, men det är en tanke vi har i alla fall. Så får vi se om vi kan göra det lite bättre. Och sen är det ju som alltid att man vill ju öka. Och liksom, det är ju det, jag tror att den grejen kan göra att vi faktiskt kan bli större om man får in lite... Hur blir det med klacken? Jag vet inte. Stefan, hur blir det med klacken? Vad är frågan? Ja. Jag tror de menar om vi kommer stå i klacken. Ja, just det. Ja, vi får se. Ska vi inte filma matchen, då kan man ju vara var som helst i arenan. Men det är ju just därför för att du har filmat mycket och det är enklare att filma på sittplatsen i Stockholm. Ja, det var enklare. Men sen var det ju några grejer. Det var någon som inte ville vara med och så här. Det är lite svårt att sitta så där. Då ska man egentligen sitta på pressläktare och liksom göra så. Men hade inte Tifo lagt ner? Ja, det var något med supporterklubben, va? De hade lagt ner supporterklubben, ja. Vilken? Var det inte jävligt? Ja, det var någonting. Blomman, du vet här. Skrev inte du och jag om det? Ja, vad var det som har hänt här? Supporterklubben har lagt ner, eller Tifo-gruppen? Jag vet inte. Någon som har Tifo-gruppen har inte lagt ner. Någon som har någon information om det? Jo, de har lagt ner 1912. Ja, just det. Och det är de som har skött Tifot. Aha. Va? Nej. Jag vet inte. Tifo-gruppen har en egen grupp, eller? Ja, okej.
Ja, nu får ni hjälpa oss här, för det här är inte jag så insatt i. Den biten. Vi får se om det kommer någon information här. Men varför har de lagt ner då? Ja, ni får skriva om ni vet någonting om det. Ja, nej, men det är det som vi tänker göra inför hösten. Nu ska vi se. Supportergruppen har lagt ner det. Ja. Inte TIFO-gruppen. Nej, inte TIFO-gruppen. Det är bra. Nej, då får vi se hur det blir med det där då. Men sen kommer vi säkert åka på lite bortamatcher och så. Nu är även Djurgården med. Så det är lite roligt. Då är vi väldigt nära här också. Så att Gävlegrabbarna. Och de spelar ju både på Hovet och i Avicii. Ja, det är väl inte riktigt klart det där. Det beror väl lite på hur... Jo, men de har ju lagt ut på SHL-spelschemat och där står det alla. Jaha, när det är. Så Brynäs-matcherna kommer vara i Globen eller Avicii? En match mot Djurgården kommer vara på Hovet och en match mot Djurgården kommer vara på... Ja, kanske en lördag. Vilken häftig grej. Sen tror jag mycket också att det beror på Djurgården hur det kommer gå för dem. Jönköping, Tommy Johansson. Ja, men det kanske också blir någon gång. Vi får se. Vi skulle åka upp till Malmö. Malmö hade vi roligt nu när jag gjorde den där. Men vi får se. Och sen just det här, vi kanske gör några analyser och så på matcherna, men kanske just inte filmar då hela tiden inne på arenan. Det är skittråkigt att sitta med en kamera så där länge, kan jag säga. Så vi får se. Men som sagt, studio blir det. William Eklund, hur tror du det går för HV71 i år? Ja, om jag ska svara på den frågan så tror jag att de kommer vara där nere igen. Kanske inte så dåligt, men jag tror inte de kommer vara bland de 8 bästa. Vad tror du? Nej, det är egentligen så tråkigt. För de har ju ett ganska bra lag, eller vad man ska säga. Och hamnar så lågt ner. Men det kanske bara visar på att det inte är ett så bra lag. Liksom. Men sen så är det tråkigt för han Anton. Men det är alltså... Ja, det är HV. HV. Men nu ska jag kolla vilket datum. Pierre, jag finns... Jo, jag kommer höras. Okej. Vad är det du söker för information? Nu ska vi se. Vi ska kolla... Metnock, kan ni ge en liten grov uppskattning av ett topp-, mellan- och bottenskikt av tabellen? Jag har inte varit inne på det här riktigt, men jag tänker att vi ska göra ett sånt här avsnitt. Vi tippar SHL, men det kommer bli lite närmare in på när alla nyförvärv och allting är klart. Vad tror ni om Malmö? Ja, samma där. Malmö var ju skit. De var ju jättebra mot Brynäs. De har väl tappat några. Tappar de inte den här bästa backen? Han som var så lik din idol. Tärnström. Jag tror att de har tappat lite. Så jag vet inte. Jag kan inte svara på Malmö. Nej, men vi kommer göra ett sånt avsnitt. Vi tippar SHL. Det var väldigt populärt förra året. Kanske att vi gör en live. Vi får se hur vi gör det. Men det kommer vi närmare in på när vi närmar oss. Alltså lördag 1 november, då spelar Djurgården och Brynäs på Avicii. Så det är en lördag. Det måste vi alla åka på. Hörde ni det? Vilket datum var det? 1 november. 1 november, då måste vi alla åka till Hovet. Då ska vi inta Stockholm. Det är en bra grej. Inta Stockholm. Nej, det är Stockholm, och det vet ni väl om kanske. Lars-Olof, snart gör hundarna entré. Det ligger en stor här nere och den lilla vet inte var han var. Han gick upp. Ja, så de kanske inte får vara med idag. Vi får se. Det var vin och han rullade sig någonting idag, så han har varit i duschen om. Det luktar inget gott i bilen, så är man en hund. Tycker ni att HV har värvat någon bra spelare? Ja, jag tycker det, William. De har värvat bra spelare, men det är återigen det här. Det är inte bara värva spelare, det gäller att få dem kemin att stämma. Och det är väl där HV har haft problem de senaste åren egentligen. Så det återstår att se hur de får ihop den gruppen. Ja. Alltså det finns ju ett lag som jag är lite rädd för. Och det är Timrå. Men de har ju tappat hela sin första linje. Jo, jag vet. Men ändå. Vi har inte haft så jävla enkelt. Nej, vi hade ju svårt mot dem. Vi var glada att vi inte träffade på dem i slutspelet. Det var jävligt tur. Ja. Tja, Lukman. Ja, Lukman. Jag tror jag vet vem det är. Det är turken. Alltså, är inte du på Brancherspizzan? Eller du kanske är där. Hej. Kepsen, vi pratade i början av avsnittet om den här kepsen. Ja, du sågade ju den igår. Ja. Haha, näbre. Nej, bre. Vad heter det? Är det något annat vi ska ta upp när det gäller Brynäs? Har ni några funderingar? De är bra. Slå Örebro. Slå Örebro, ja. Ja, Örebro,
Jag vet inte om de inte ska vara bra. De var ju bra i början av förra säsongen. Ja, sen Då var de ju 1-2 annat. Men nu... Sen... Ja. Fan. Ja. Nej, men det är väl Brynäs. Det är väl där... Nu kommer något här. Vi har kört buss. Garaget. Ja. Och tvättat. Vad fan är Thomas säger dags? Så Thomas, han är ju i Norrland. Men han är faktiskt på väg hem. Nu? Imorgon bitti är han på väg hem. Ja, Beckis kommer. Ja, William, jag har ju sagt det nu. Beckis kommer. Men när kan jag inte säga. Oliver, en Trevigno något under träning. Har inte sett. Nej, men jag tror att Trevigno är hemma i Kanada eller Amerika. Vi träffade ju hans polare när vi var i New York för övrigt. 2 stycken. Så han är nog där, tror jag. Det är nog därför han inte har varit med på träningen. Gissar jag. Ja. Något mer om Brynäs? Eller? Några frågor? Frågor, funderingar, Brynäs? Har vi klargjort jag vet inte, jag tror att det kanske är lite efter. Jag tror inte det är riktigt live. För svaren kommer ganska segt. Ja. Jag tror inte riktigt det. Nej. Ja, nej men det är det som vi tänkte ta upp idag. Hur hög är oddsen för titeln? Jag vet inte hur hög den är faktiskt. Jag spelade ju på Brynäs svenska mästare förra året. Det var ganska högt. Vad fan händer nu? Det kom upp en sån där. Timrå är inte bra, Pierre. Nej. Tappa har ju spelat som Söderström. Ja, William, de har ju tappat Söderström och Diastå. Det är väl de som är. Och målvakten, din Ludvig Persson. Denna säsong tänker jag skaffa så en... Ja, jag vet inte vad. Sen är det redan för ryggbiff. Det är bra, jag förstår. Du är på pizzan. Det är bra. Ja, men... Ja, nu ska vi se. Kan se matcherna, längtar. Ja, vi längtar massor efter hockey. Eller hur? Så ska vi spela CHL också. Det blir nog helt nytt. Det är inte lika kul. Nej. Det var någon som har skrivit i Tjeckien och det här. Att det var någon match i Tjeckien som man tänkte åka på. Jag vet inte. Det kanske vore roligt att se någonting sånt kanske. Jag ska gå på HV i Brynäs. Jävlar. Ja, det är bra, William. Men vad fan är det som sker? Jag vet inte. Den kommer upp en tumme upp mitt i rutan. Det kanske är någon likar. Jag vet inte. Det måste det vara. Den är någon likar. Nej, jag vet inte. Det är någon som håller på att terrorisera. Kan det vara från Branschers pizzan kanske? Jag vet inte. Men alltså vad är det som sker? 489 dagar kvar till första CHL. Gör fler live, jättekul. Mr. Sampler, jag förstår inte. 489 dagar kvar till första CHL. Gör fler live, jättekul. 49 dagar, ja då är jag med. 49 dagar kvar till CHL. Ja, det är inte länge, det är jättebra. Men då har vi rätt ut allt med Brynäs, fågelholkar, rykten och allting sånt. Nej, inte fladdermusholkar. Vi måste skaffa en sån. Puff. Nu är det någon som väker in hjärtat. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte om det går att streama, men det måste det väl göra. Vet du vem som kör då? Via Play. Men det kostar jävligt mycket. Det är svindyrt via Play. Ja, vi får se. För hockeyn. Jag mejlar dig om holkar. Det är bra, Oliver. Det blir mycket holkar. Jag fladdermusholkar. Ja, det är bra. Ja, nej men vi avslutar väl Brynäs-surret där. Och sen så kom någon, jag tror Zlatan Ibrahimovic gör mest assist i lite. Ja, det är bra. Glöm inte Kajka. Lajka kanske. Lajka, ja. Det är bra dags. Då hoppar vi in till nästa ämne. Och det är faktiskt så, det blir lite personligt här, men jag fyllde ju 50 år i tisdags. 50 år, hör ni det? Jag fyllde 50 år. Micke, tack för att Nelly svarar. Så att jag ska ju ha ett stort kalas på onsdag. Ja, och glöm inte kajaken. Jag fattar inte. Grattis, ska du grattis. Tack. Ja, jag fyllde ju 50. Och sen ska jag ha ett stort kalas på ett slott på... På, vad heter det? Ett slott här i Sörmland på onsdag. Så det är mycket jobb inför det nu. Och som jag nämnt i en avsnitt så kommer vi faktiskt göra ett litet avsnitt där ute. Det blir dels kommer Evergrace vara där och spela och så kommer Dregen vara där med sitt band och spela. Jag har en förhoppning om att de ska vara med och kanske lite intervjuer och grejer. Men vi får se. Även Peter Wahlbeck kommer att köra stand-up och sen hans söner kommer sjunga, de 2 äldsta.
Otto och Valdemar. Och Valdemar känner ni säkert till från den här filmen Sommartider som du har sett hur många gånger då? Ja, du 50. 50. Ja, nej men så det blir mycket jobb med det här nu. Tack för alla grattis. Tack Tommy, tack Pierre, tack Micke. Dags, tack. Så vi har rätt mycket att stå i. Men vi har en lista som jag checkar av. Jag har rätt mycket att stå i, men vi kommer nog få till det. Det var det. Hundar blir det nog inga idag. De är helt slut. De är slut. Tyvärr, ni får hålla till godo. Jag längtar mest till tal. Ja, det är bra. Jag håller på att skriva ett tal till festen. Det kommer att komma på YouTube, det talet. Om jag får till det, vill säga. När blir det Gävle på heltid? Ja, Pierre. När blir det Gävle? Vi har pratat om det, men jag tror att vi kommer jobba som vi gör nu. Vi kommer vara där ibland och så ska vi bygga studio där runt soffan där uppe. Vi får se. Du vill ju flytta till Gävle på heltid. Du vill köra radhus bredvid Källgren. Nej. Jag hoppar på kryckor. Nej, inte Källgren. Jag vet inte. Vem är Jokern? Ja, just det. Dags. Vem är Jokern på festen? Det kommer ni få se i nästa avsnitt. Vem är Jokern är. Känd hårdrockare som håller på Brynäs, så kan jag bara säga. Alla kommer veta om det. Alla ni som är här inne som håller på Brynäs vet säkert vem det är. Ja, men är det något mer som vi tänkte ta upp? Nej, jag tror inte det. Men det är roligt om ni tycker att det här forumet har varit bra och framförallt om det funkar så här med allting, med bild och ljud, så är vi ju jättenöjda. ACDC säger Lukman, ja just det. Tack för live. Tack för live. Ja, kul att ni gillar och då vet vi att det funkar och då kan vi fortsätta. Folk vet. Ja, men ska vi nöja oss med det här? Eller ska du tillägga något? Har du något att tillägga, Nelly? Nej, jag håller det tyst. Det är tyst. Ja, jag är tyst. Du har redan sagt vad det är. Ja. Jag kan inte ändra mig. Men då får vi väl önska en fortsatt trevlig fredagkväll och en trevlig helg. Så ses vi med nytt avsnitt nästa vecka då från den här 50-årsfesten. Och jättestort tack för att ni tippar. Dags säger ni kan vara lugna alla. Det kommer bli som guld. Inte för Färjestad. Inte för Färjestad, för Brynäs. Ja. Men jag känner mig nöjd. Jag med. Du med. Vi säger tack och hej. Yes. Vi ses. Hej då. Ha det bra. Hej då.